Hopp, hopp, älskar lekbusk stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut! Titt ut! Uggleungen hopp, hopp. Det här är en kartong. Och inuti finns en överraskning. Myran är väldigt nyfiken på vad som finns inuti. Hopp, hopp springer för att se. Hack, hack också. Myran ska titta på från bakom stenen. Åh, tre myror. Hej små fåglar. Hej, hej. Vilken tung låda. Jag undrar vad som är i. Vänd den upp och ner. Det är träleksaker. Grönsaksland. Grönsaker. En vattenkanna. En skottkärra. Och en spade. Vi planterar blomkål. Plantera blomkålen. Alla är planterade. Åh, myran är tillbaka. Han stjäl en rödbeta. Det var inte särskilt snällt. Morötter! De ska plantera morötter också. Så där. Åh, vänta lite, hack-hack. Det där är en rödbeta. Var inte ledsen. Plantera den i ett annat land. Plantera den. Bra gjort. Dags att plantera de andra grönsakerna. Morötter. Och rödbetor. Titta, vi behöver en till rödbeta. Ni ska leta efter den. Vad kan den vara? Där är den. Myran ville säkert äta den och tog den till myrstacken. Men det är en leksak. Den kan man inte äta. Framåt! Plantera rödbetan i leksaksgrönsakslandet. Hack-hack har hittat en vattenkanna. Han vattnar leksaksgrönsakslandet. Grönsakerna har vuxit. Dags att plocka dem. Hopp-hopp kommer i en traktor. Hack-hack har en spade och gräver upp grönsakerna. Oj då, myran är här igen. Stanna traktorn, hopp, hopp. Man kan inte äta träleksaker. Men myran skulle säkert tycka om en klubba. För tung. Hack-hack hjälper till.
Sådär. Hoppas du gillar klubban, Myran. De små fåglarna ska plocka undan leksakerna. De måste ta med alla hem så att de inte tappar några. Hej då, små fåglar. Myrorna hjälps åt att bära klubban. Hopp, hopp, älskar lekbusstoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen Hopp Hopp. Det är här Uggleungen Hopp Hopp bor. Hack Hack hälsar på Hopp Hopp. Han vinkar med vingen. Hej! Hitta Hopp Hopp. Han gömmer sig. Åh! Kuddkrig! En farlig lek. Oj, var försiktiga små fåglar. Kuddarna träffade tornet. En kopp från leksakstornet. En till kopp. För att bygga ett torn måste du ställa den öppna änden ovanpå den stängda änden. Så här. Var är de andra kopparna? Vad är det som låter? Hackspetten Hack Hack gör bönsoppa. Små fåglar, lägg tillbaka bönorna i burken. Vi ska ju bygga tornet. 3, 2, 1, iväg! Nu är alla koppar på golvet. Hack Hack, ställ den gröna koppen på tornet. Hopp Hopp, hitta den gula koppen. Är den gul? Nej. Det här är den gula koppen. Grön. Gul. Orange. Hur många våningar har tornet? En,
2, 3, 4, 5. Bra gjort, Hopp Hopp. Men det borde vara 6. Finns det en till kopp? Där är den. Färdigt! De små fåglarna har byggt ett torn av koppar. Ett torn! Oj! Vi leker igen. Hopp Hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp hopp hopp. Och gömma sig kan han, oj oj. Uggleungen Hopp Hopp. Det regnar ute. Vem är det som tittar ut genom fönstret? Ser du det? Hej Hopp Hopp. Titta. Det faller vattendroppar från himlen. Himlen är mörkt, mörkt grå. Men Hack Hack är inte rädd för regnet. Han är ute på promenad med sitt paraply. Vad vackert! Regnmolnen skingrar sig och himlen har blivit blå. Regnskuren är över. Hack Hack, du kan fälla ihop ditt paraply. Åh, Hack Hack har fått syn på mogna hallon. Plocka några. Du kan inte bära så många på din vinge. Oj, du tappar en. Den kan myran få. Hej, hej. Hopp Hopp har med sig ett paraply. Om man öppnar paraplyet och vänder på det så blir det... en korg för hallonen. Vad många goda, nyttiga bär. Ni kan bära hem dem, skölja dem och äta dem. Hack Hack, det där är dina fotavtryck. Åh! Oh, smutsigt! Nu måste Uggleungen och Hackspetten tvätta fötterna efter att ha gått på det blöta gräset. Bra gjort, små fåglar. Nu måste de torka fötterna. Paraplyet med hallonen kommer inte in genom dörren. Paraplyet är brett. Men dörren är smal. Varför inte hälla över hallonen i en skål? Var har du dina skålar, Hopp Hopp? Här är en.
Tippa försiktigt paraplyet och häll hallonen i skålen. Håll i skålen, Hackhack. Hackhack torkar också av sina fötter. Skölj hallonen! Häll ur vattnet ur skålen. Ställ hallonen på bordet. Glöm inte att tvätta era vingar, små fåglar. Bra gjort, båda två. Smaklig måltid. Hopp, hopp, älskar lekbus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut. Titt ut. Uggleungen hopp, hopp. Det här är Uggleungen hopp, hopps hus. Och det här är en överraskning åt honom. Hopp, hopp. Var är du? Kan du se honom? Kom fram, vi hittar dig. Hej, hej. Hej, lilla uggla. Vi har en överraskning till dig. Den är vid ditt fönster. Vet du vad det är? Nej, när vinden blåser börjar din blomma snurra. Det är en vindsnurra. Vindsnurra? Vindsnurra? Se så, prova den. Blås. Oj då. Gå och hämta vindsnurran. Vi lagar den. Vindsnurran har flugit högt upp på hyllan. Hopp, hopp behöver något att stå på. Bra gjort! Titta, hopp, hopp flaxar med vingarna. Och vindsnurran snurrar. Vindsnurra! Vindsnurra! Du är lite som en vindsnurra du, hopp, hopp. Det är dags att visa din nya leksak för Hackhack. Var är han? Där är han! Hej, hackspetten Hackhack! Det är en vindsnurra. Du måste blåsa på den. Hackhack, prova att springa. Vindsnurran snurrar igen. Nu är det hopp-hopps tur. Hopp-hopp springer väldigt fort och vindsnurran snurrar fort. Åh, lilla uggla, är du trött?
En motorcykel. Vad har du för idé, Hopp-Hopp? Hopp-Hopp sätter fast vindsnurran på motorcykeln. Fåglarna åker på den och vindsnurran snurrar väldigt fort. Tjoho! En vindsnurra. Vilken underbar leksak!